Tjena, tjena, god morgon, eller om man nu ska säga. Där hemma i Sverige, det här är Abu Dhabi, det här är TV Ekvall. Och jag får väl inleda med att då beklaga och det grösta att det första programmet, premiärprogrammet, inspelat på ett Emirates-plan någonstans över, jag vet inte, ja, vi hade väl kommit till Förenade Arabemiraten innan vi skulle landa, blev ju en katastrof. Inte minst ljudmässigt. Och jag vill verkligen beklaga detta och det grösta. Det var nästan som det första TV4-programmet när Expressen gjorde löpsedeln lägg ner TV4. Så egentligen, visst, vi borde kanske lägga ner det här lilla experimentet. Men jag tycker vi fortsätter ändå. Det är inte helt fel att sitta på den här sidan världen i januari, på den här januari-turnén, med tanke på hur vädret ser ut hemma. Det här är min vy just nu ifrån balkongen. Och det kunde ju varit mycket, mycket, mycket sämre. Det är ju skönt. Skönt är också att det nu är igång här. Vi kom hit sent i natt. Sedan Rastadanne som bor här sedan om mig hade styrt upp en transport som inte riktigt var den klassen som jag tycker att transporter ska vara. Han hade beställt en stor bil med kontakt som han hade här och det blev bara en risig gammal Toyota som kommer hämta oss. Men Rastadanne har fått bassning och kommer nu att lösa bättre transport när vi ska vidare härifrån. Det är bra ändå att han känner den pressen med Rastadanne. Han har ju varit med på några januari-turnéer med Lund, men nu vill jag att han snäpper upp ett tag. Och det tror jag faktiskt kan vara på gång. Erik Hamrén höll en presskonferens på hotellet här sidan om. Detta är Radisson Hotel som jag bor på och jag och Rastadanne bor på. Med de journalister som är här, eller reportrar som är här. Det var 4 fotografer och 4 stycken reportrar. Sköld ifrån TT, Laul ifrån Bladet, Disco Kristoffersson och så jag då. Lund kommer in lite senare. Han glider in när det passar lite grann. Bara små detaljer som är intressanta just från dagen var ju att Disco Kristoffersson hade tänkt boka in sig på, eller hade bokat in sig på ett hotell precis här där vi bor, faktiskt svenskt, på Spelarhotellet. Men det visade sig att det Crown Plaza som han bokade in sig på ligger några mil ifrån inne i stan. Men det är också typiskt Disco, han är från skogarna. Man har inte riktigt koll där. Och så den stora snackisen var väl ändå att presschefen Niklas Bodell tvingades stå och hålla i den där reklamskylten, ni vet, som man har bakom intervjuoffret. Så när jag skulle intervjua Erik Hamrén så stod Bodell och höll i den här skylten, vilket ju till viss, för att det inte skulle bli som kul helt enkelt, vilket många tyckte var väldigt roligt och till viss förtjusning för en hel del. Så det togs en hel del bilder och efteråt så hetsade Reine Almqvist som är med i tränarstaben Bodell så till den milda grad att Bodell här har smsat och ringt mig flera gånger med utropstecken framförallt, ring mig. Han ringde till slut till Rastadanne och hörde jag här på balkongen sen om och var livrädd över att det skulle liksom synas i bilden när han står och håller den här skylten innan intervjun, vilket det inte gör överhuvudtaget. Men Reine hade, som är en liten spjuver, han är från Göteborg, hade lurat och hetsat upp Bodell. I övrigt på presskonferensen så pratades det en hel del om all den kritik som Erik Hamrén har fått, inte minst från senast från Patrik Andersson ifrån, och en hel del andra spelare från 94-gänget. Jag är lite smått allergisk mot att just alla i det här gamla 94-laget helt plötsligt känner att de kan revolutionera svensk fotboll. Jag kommer redogöra för det i en skrivande blogg här under dagen eller morgondagen. Visst, det finns mycket att göra, det finns mycket att kritisera, men se till att engagera er på riktigt då i så fall, om man nu känner för att man vill göra någonting med svensk fotboll. Det finns det de som gör, det finns det de som inte gör, och jag vet ju själv hur det var med 94-gänget när de blev kritiserade och tyckte att andra kom och ville bestämma att de, då tyckte ju de att nej du, ni ska inte komma här och lägga er i, det är vi som sköter detta och vi klarar det bäst själv. Nu låter det lite annorlunda från en hel del håll. Så kan det vara. Sverige ska träna här under eftermiddagen, Abu Dhabi-tid. Och ladda för de matcherna som spelas alltså mot Elfenbenskusten och mot Finland på det här lägret. Det ska bli intressant att se på den träningen och det ska bli intressant att följa givetvis det svenska laget under hela den här turnén. Och förhoppningsvis
TV Ekvall, som den här numera är döpt till, som jag hoppas blir kvalitetsmässigt bättre och bättre, inte bara innehållsmässigt utan även tekniskt, så att ni åtminstone hör vad jag säger. Ha en fortsatt skitbra dag där borta med Egon och allt vad det nu är som härjar i Sverige.